Hejsan allihopa! Välkomna till en helt nytt avsnitt av Let's Play. Jag byter nu namn på och jag dog. Jag kan säga det sög jättemycket. Jag tipper ändå inte dagen. Vad får jag över? Ja, så... jag vet inte, jag suger jättemycket. Jag så... Jag ska lite trä nu, jag orkar inte. Det är en workbench här innan jag vill få in hit. Kul att ett bröd och så kan vi få två. Då får vi typ två dig. Jaha, okej, jag tänkte fel. Sorry. What the... You're about kidding me. Okej, så ni ser fick jag village med mig. Och det är jättebra. Det är kovat. I don't know. Hej du. Har du något mer? Jag spelade för... det är så kul. Men jag fick ju en av det där väl. Jag fick inte, vad vi vinkat åt mig då. Jag kommer ta en trappsteg ner, flytt det. Jag vill inte, flytt det. Slipper inte ut. Ja, får jag vara om det dör, vänta, vad har han? Du som... Ja, dör nu. Men så får du då. Flytt det. Jag vet inte. Nej gå. Ja, du får köra själv då inte få dit. Ja, natten är på väg och... Kind of suck, yes. Jag slapp att sova. Och jag heter X, Mr. The Anka X, så ni vill veta. Ni såg säkert. Jag kan visa ett var det igen. Där ser ni exakt där. Thank you. Om inte ni har sett så skriv på kommentaren då. Skriv gärna, gilla gärna. Allt möjligt bara. Natten gick fort. Det är färdig. Vad är 19 kvar? Jaha. Ja, men då behöver... Ja, jag lägger allting nu bara för en stack säkert. Jag satsar på en stack nu. Jag ska köra en HG nu med några kompisar nu. Jag kan köra HG med er allihop, de som ser nu, så kan jag köra HG med er. Nog bara om ni vill att jag ska köra HG med er, så kör jag en HG, jag kan ge IPen någon gång. Jag kommer till ge IPen så när jag gör en HG. Och min kompis har också en HG. Alltså inte en egen, men... Ja, Matte och jag, alltså min kusin då ni vet, han är med som är... Vi vann en HG nu, men nu har inte vi vunnit på länge, vi hade jättemycket otur. Jag tycker det är jättemycket otur. Aj, som nalejs. Yeah. You is best. Jag vill inte miss. Wow. Ha! Yay. Nej. Yay. Okej, kan det vara... Yay! Hur ser det ut förresten? Jag ser jättebosigt ut. Skånes. Oj! Nej! Jag haskar jättemycket. 59 har jag nu. Kanske inte ska hoppa med det. Aha, missar jag. Kommer jag miss. Oh man. Jag hatar när jag missar. I hate it. Yeah. Om ni vill veta hur jag dog, så då... Jag hittar diamonds, förstår ni? Jag hittar diamonds och jag kommer en creeper och blow up. Jag kan inte prata med. Vad felar med? Ja, det är så... Jag sög jag kan inte... Det är jättemycket diamonds. Och ganska mycket tyckte jag i alla fall. Nu har jag handbrillat en cave igen och så... Kolla hit en cave. Ja, det finns en cave där, men... Inte det när jag tänkte. Yeah!
Paper. TNT, jag kan blow up om jag vill, men jag orkar inte göra det. Oh, cocoa beans. Yay. Fan, hade jag ju rottenflash. Nej, rottenflash. Jag brände på en guldsvärd. Jag kan laga flera guldsvärdar, men jag orkar inte. Det tar slut så fort. Det där var ju... Nej, va? Okej. Yeah, vad tänkte jag på nu? Yeah. Jag tänkte inte, jag kan inte tänka mer. Kan jag nog ha ännu en till? Jo, det räcker perfekt till ännu en till. Ja, det räcker ännu mer. Så måste ha en till, exakt en till. Har vi iron? Yeah, vi tar 3, ändå 3. Så, har vi sticks? Nej. Får jag laga stickas med? Hacka lite trä så du, om ni funderar. Det är dåligt här tycker jag. No, I don't want. Jag tycker inte om det här trä. Oh yes, vi hade en. Men vi har... Vilket trädgärd. Så det ser bra ut. Okej. Vad lägger det? Varför lägger det? Snälla sluta lägg. Nu, sluta tillbaka. Hi village, hur mår du? Jag mår jättebra. Så ni hör mig jättebra för jag hann inte skåda hur jag låt så jag orkar inte titta på hur jag låt så. Ja, nu ser det ganska bra ut nu. Ja, tar vi sig räcker hoppas jag. Jaha, fanns en cave-grejer. Som inte jag orkar titta på. Jag ska lite trä så jag måste ha exakt det här trä. Hallonen, gärna. Kik vidare så får ni se på videon. Men ni får tycka hur mycket jag suger. Jag tycker jag är ganska sugande. Kanske blir det engelsk text. Kanske. Nej, inte vet jag. Vi får se. Fick inte det. Vilken åsna. Åsne. Okej, mycket fick jag. Ja, blev perfekt. En stack fick jag. Ja. Run. Oh man. Nej, jag klarar nästan. Nej, det fanns inte monster då. Ja, flås på mig då bara. Ja, vad har jag gjort? A stone sword. Nej. Ja, jag suger ganska mycket på HG. Jag tycker inte. Jag tycker om HG, men jag suger på HG. Fattar ni? Inte fattar jag heller vad jag sa, men... Yay, vi ska få brända upp det då. Okej, vi har tränat. Vi kan laga en till. Yxkapsskål. Nej, easy. Nej, inte vet jag vad så. Ja, bam. Jag ska laga så jag ska träffa på det. Vad det kallas som det. Vad tycker ni jag ska ha? Ska jag ha vanan där? Jag kan gärna få vatten där. Kolla hur ser det ut. Nej, ser det ut att man kommer i bara, fint ut. Jag kan ta så det är nu bara. Nej, jag tar lite, det har jag inte jättemycket. Kolla ett förvaringsrum, sa han. Okej, då ser jag lite knapp. 4 typ, jag vet inte hur många. Jo, hej, börjar jag ta knapp här utanför. Jag kommer få till båda, men det... Nej, kan jag bara tynga så får jag inte den där. Då får jag bara in dit. Det räcker. Och inte förstå vad jag gör det. Jag kan laga en där. Jag kan laga 4 ska jag ha där. Jo. Ändå. Yay! Okej. En kvart kommer jag till spela in. Så det är ganska bra. Gott om tiden nu men...
Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag har inte ens blivit blommor på den nu. Vad fel med nu? Vi ska måste laga en riktigt stor farm. Jag ska måste laga ett hus med farm. Jo, just det. Perfekt. Jag tänkte inte på det. Vilken stad, vilken lag. Exakt 10. Exakt 59. Jag måste kolla så jag på monstren, men jag orkar inte lägga. Ja, nej, jag ska ha nog på dem ändå. Nej, men fy skäms. Jag skulle vilja spela i hardcore. Jag skulle kunna spela i svårhet. Jag skulle kunna spela in en hardcore, men jag suger faktiskt jättemycket på. Oj, oj, oj. Ja, jag var här. Just det. Just det. Ja, det där nu bara det. Där nu bara 20. Ja. 20. Okej, vi har 20 en stack. Nästan en hel stacken och jag kan ju ännu laga 2 till. Nej. Ja, rätt. Jag fick 2 stack, perfekt. Jag undrar hur jag ska bygga hus. Det är ganska... Nej, så är det så van. Jag måste låta bli, jag måste laga en trappa upp, men inte med sten, men jag måste. Där kommer den, så då kommer den där, just så. Det ser bra. Mycket lämma, jättemycket. Teamet. Okej. Oh. Jag vet inte varför jag gör så det. Oj, perorna. Pemar det också. Yes. Jag måste faktiskt få ta träet med den natten är redan på väg. Ja, ser du. Sängen är mjuk så det är bra. Aj, det var ju hård. Hur kan man sova i det då? You can only sleep on the night. Come on, I want sleep. Yay. Jag tror jag har färdigt till nästa. Nej, jag filmar nog in och så får ni se på när jag bygger. Huset ser jätteknasigt ut. Tycker jag faktiskt. De som tycker det är fint så... Jag vet inte. Ni har några fel i ögonen men... Oh, boink. Ett hela liv tappar jag på den där gång. Här är någonting på vad skåne. Nej men bara om någon slår mig så. Ja, vad vill du? Ska jag döda? Nej, jag orkar inte. Jag har jobbat ju då. Spring då. Låter det bara. Mamma, hjälp mig. Jag kissar ner mig. Pissar ner mig, men jag inte kissa. Nu kan jag säga här också. Kom on. Ja, skit. Jag tror jag lägger in en HG efter den här videon. Jag tror jag lägger in den idag så kommer den ut imorgon. Jag inte vet när den kommer. Får se den... Vad är det för datum idag? Jag vet inte vad det är för datum idag. Om ni vill veta... Ja, nej. Ni ska inte tänka vad jag tänkte säga. Ja, den där. Ja, det är så. Ja, det får nog dugga. Tycker mitt... Wow! Dude! Min sprintfo. Shit. Jag vet svärd. Dude, don't blow up! Yay! Var kom han ifrån? Säkert från cave system. Yay! Okej, village, ni är farlig. Ni är in the beep. Yay, vet du jag blev mätt där. Yay, PM det också. Alltså, vad är dörren här? Okej, dörren är in här. Jag ska försöka komma in hit. Den ska bara vara här någonstans. Var har ni dörren? Ja, nu slipper man dit. Nice.
Då blir rädd, säger jag. Åh, vad har du grillad kyckling? Yay, men vi syns i nästa avsnitt. Tack att ni har gillat och gilla gärna och kommentera. Tack.